Hej! Välkomna hit till Sankta Maria kyrka, vår förbönsandakt. Idag är det jag, Elisabeth. Hej, hej! Alexander, hej, hej! Som leder den. Vi kommer att be de bönerna som ni har skrivit. Och skriv gärna böner till nästa andakt också. Så ber vi dem att tända ljus då. Vi är i Jungfru Maria bebådelsedag, valde vi. Och vi sjunger psalm 480, vers 1. Var hälsad Herrens moder, o Maria, högt lovade på jorden, o Maria. Träd fram, o kerubim, o sjung, o serafim. Sjung med henne Herrens lov. Salig, salig, salig Maria. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss be. Jag läser dagens bön. Gud, du som sände din ängel med bud till Maria, lär oss av henne att lyssna i tro så att vi kan prisa dina mäktiga verk genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Amen. Och vi lyssnar till evangelisten Lukas berättelse om Maria och ängeln. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung kvinna i staden Nazaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: Var hälsad, du högt benådade. Herren är med dig. Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son. Och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högstes son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron. Och han ska härska över Jakobs hus för evigt. Och hans välde ska aldrig ta slut. Maria sa till ängeln: Hur ska detta ske? Jag har aldrig haft någon man. Men ängeln svarade henne: Helig ande ska komma över dig och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon, som sades vara ofruktsam, är nu i sjätte månaden. Ty ingenting är omöjligt för Gud. Maria sa: Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Gud, vi tackar dig för dina ord. Det är olika ställen i Bibeln som jag är olika lätt för. För mig har det alltid blivit problematiskt med Maria och ängeln. Så att därför kastar jag över det här till dig. Vad är din relation till Maria? Jag har nog inte så stor relation till Maria egentligen. Men att det känns som att hon är en tonåring som får ett bud om någonting som är väldigt svårt att bära, tror jag. Det är nog ganska förvirrad tonåring. Det är väl det jag känner. Ja. Jag känner mig alltid förvirrad när jag läser den här texten. Och kanske förvirrad annars också i livet. Ibland. Det är ju så att jag vill också ha en ängel. Jag skulle vilja ha en ängel som jag tydligt kunde se
och som också kunde tala om vad som skulle ske. Fast eftersom jag känner mig ganska väl i vissa fall, så inser jag att jag skulle bara sagt glöm det. Jag bestämmer själv. Är det kanske därför som Gud inte alltid sänder sina änglar så där tydliga så att vi ser att det är ängeln? För jag tror att vi är mer och mer benägna att tänka att jag vill själv bestämma. Vi lever i en tid vi själva har kontroll över vårt liv. Det är ingen som talar om vi kan göra vad vi vill, tror vi åtminstone. Vi kan bli vad vi vill, tror vi. Men framförallt så måste vi känna att det är vårt beslut. Men den högsta är nog lite listigare än så. Eftersom Gud älskar oss och vill oss väl. Och framförallt känner oss. Så vet Gud att vi kan agera ganska trotsigt och känna att du ska inte tala om för mig vad jag vill göra, Gud. Så jag tror att vi får änglar hela tiden som kommer till oss. Som vi inte ser. Som kanske uppträder som de vi brukar. Att det är Guds ord som talar genom de människor vi möter. Genom det vi råkar se, det vi fokuserar på. För Gud vill att vi ska vara modiga och våga och bejaka. Gud vill att vi ska våga leva det liv som Gud har sänt oss till. Ett liv där vi tar ansvar för världen, för andra, men också för oss själva. Ett liv där vi vågar utveckla de gåvor Gud har gett oss. Oss själva, men också andra till godo. Jag är rädd. Jag är obstinat och trotsig ibland. Men jag är också längtande. Längtande efter att få vara modig. Efter att våga förändra. Efter att våga lita på att även om det inte blev som jag hade tänkt, att det blir fel. Kanske. Så är Gud alltid med. Stöttar, reser, visar att det som kanske verkade tosigt var bra. Visar att jag växer, att jag vågar. Att jag vågar försöka, vågar förändra och vågar lita på att Gud är med. Det löftet är inte bara Marias. Herren är med dig. Utan det är ett löfte som vi alla får av Gud. Herren är med dig och dig och dig. Med oss. Alltid. Även när vi tvivlar och känner oss förvirrade, ensamma, övergivna. Så är Herren med oss. Amen. Amen. Låt oss be. Jag läser de böner som har lagts här i vår bönekorg. Befria mig från mina svårigheter. Jag läste den från baksidan. Den var på två sidor. Jag börjar om. Gud, jag överlämnar mig till dig för att du ska döma mig och göra med mig som du vill. Befria mig från mitt egos slaveri så att jag bättre kan utföra din vilja. Befria mig från mina svårigheter så att segern över dem kan bära vittnesbörd till dem jag vill hjälpa. Om din kraft, din kärlek och ditt sätt att leva må jag alltid handla enligt din vilja. Gud, ta hand om mina barn och älska dem. Gud,
Ta hand om Jeanette och älska henne. Gud, var med mitt barn på resan. Amen. Gud, hjälp oss att inte bli förhärdade inför varandra. Gud, hjälp oss att finnas till för varandra. Tack Herre för Jesus Kristus. Herre, fyll mig med mod så som du gjorde med Maria. Tack Gud för våren. Och vi lägger också fram alla de tysta böner som har lagts in för dig här. Och alla de tysta böner som ni lägger inför Herren här. Tack Gud för att du är med oss var och en där vi är och omsluter oss i din kärlek. Vi ska få be tillsammans vår Herres bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och vi ber välsignelsen tillsammans. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och ge oss frid. Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och vi ska sjunga de två sista verserna på psalm 480. Och kom ihåg att ni kan skriva böner, mejla eller göra det här till nästa torsdag. Nu sjunger vi början på vers 2. Var hälsad Herret. Oj, det var vers 1. Du goda Jesu moder, o Maria, i nöden stunden trogna, o Maria, träd fram o kerubim och sjung o serafim. Sjung med henne Herrens lov. Salig, salig, salig Maria. Du födde ljuset i vårt liv, o Maria. Din lydnad är vår förebild, o Maria. Träd fram, o kerubim, och sjung, o serafim. Sjung med henne Herrens lov. Salig, salig, salig Maria. Tack för att du har varit med oss. Vi ses nästa torsdag. Hej då! Hej då!